Dagens problem i Grekland. Hur fan sätter man på en platta på en grekisk spis? Om man drar på här, nej vänta här. Ett. Ja men precis. Men du. Ja. Men här är man etta. Men nu har inte det där med ugnen att göra. Nu då? Den släckte jag den. Står den bra i tidningen? Kan vi göra kalibrera? Ja. Vilka grekiska ord har du lärt dig hittills? Yamas. Det var ju skål. Fast nu lät det som en japan. Yamas. Ska jag vänta hur de säger. Jag vet inte. Det var inte kalimera någonting. Kalimera, kalipera. Typ god morgon eller något sånt. Ja, var det kalimera som var god morgon va? Ja. Man har inte riktigt fått in för att lära sig grekiska. Det är ju rena grekiska. Är det roligt, Alfons? Ja, nej! Jag lär mig som en grundad val. Ja, mamma ska också bada. Ja. 1, 2, 3. På det femte ska det ske. På det sjätte gäller. Nej, men det är fel. Ja, men 1, 2, 3. På det fjärde ska det ske. På det femte smäller det. Och nu ska du stoppa. Det är jättebra. Jag doppar då. Det är så skönt. Det är så skönt. Ja, någon bra fråga. Hur håller man i en blöt kalv? Utan att bli blöt själv. För det är det man vill. Vart är Ines? Vart är Ines någonstans? Tihi! Och vart är Ines? Tihi! Hej, kom hit! Okay.
Är ni trötta? Ja. Det kommer kommit lös i slottet. Ligger någon myser, Alfons? Då kom Bus inspringande med Laban och Lamolina. Vilken påse var godast då? Den lila eller den gröna? Den? Det var typ räkcocktailsmak på dem. Och det här också. Salt och vinäger. Det tycker jag. Tyckte du om salt och vinäger bäst? Och de här. Båda två? Mm. Mhm, det var ju bra. Men jag tycker alltid när man är på semester, man äter ju alltid chips. Det känns lite som en standard så här. Om man har varit ute och sola och badat hela dagen och sen när man kommer upp på hotellrummet, det finns ju alltid, ta med tusan, alltid chipspåsar på hotellrummet. För att man köper alltid med sig det. Som nu gick du och köpte chips. Ja. Det känns som en så här standard. Man duschar, biter om, går och knaprar på chips. Ja, men man är ju sugen på något salt efter man har varit ute och badat. Man har kanske druckit mycket vatten, inte fått i sig så mycket salt om man inte har fått kallsupar. Du har inte druckit något vatten. Du har ju druckit öl. Men jag dricker vatten också. Don't you try me. Himla bra musik till det. The thong song, precis. Ja. Hej Ines. Everybody's favorite music. Akta kanten. Ja, men jag smörjde mig flera gånger, men det hände ju ingenting. Magnus har bränt på ryggen. Det kanske är för att du smorde dig för sent. Jag smörjde mig för kanske. Baby on a mission. Vart ska hon då? Ja, oh, hittar du en kork, Ines? Ja? Ser du väl? Hej, man. En kork. Gå med bröd. Vad gör du, gubben? Vad fint det blir. Det är lite som en julgran, va? Som att hänga julkulor i en julgran. Jag tog bort en liten klump. Tog du bort en liten klump? Vad fint det blir, Alfons. Men jag slänger bara upp här. Ja, du får ju påskgris. Jag måste vattna. Ska du vattna dem? Jag måste sätta fast den. Och rödgrip. Det finns, eller jag såg om det går där vi var idag, på stranden, och sen går det bara upp genom liksom upp mot gatan. Ja, upp mot gatan, och sen går du, det finns en liten tunnel som går under. Vi fick betalningar för. Ja, eller hur? Det var en bra fråga, för att vi ska titta på dem. Ja, jag får ganska fin om någonting med det. Ser det? Det är världens finaste utsikt från den här restaurangen. Jag bara la det in. Ja. Här har vi. Ja, det är en utsikt.
Men Emelie, vi gick Emelie, de vill ha oss till föräldrar hela tiden. Ja. De två. Ja, men de är okej där. Kan någon där gamla ha på? Det kanske inte är ovanligt här. Nej, faktiskt inte. Jag går för det ball. Det går för Alfons, ska du inte komma hit istället? Ja, give him some pay. Get the girls. Get them. We have to have more baby workers. Child labor is good here. It are only good for us. Jag tror han skulle få mat, jättehungrig för att vara fram till fingret. Länge sedan du fick det. Jag fick till din pappa. Jag bara, vad är det som har hänt? Ja. Har ni tänkt det? Ja. Hösten, poppatoffer och roppa tog jag på mig. Så även den som jag hade under. Bara sprang i skogen, bröt sprang mot Anne. Bara, ring din pappa. Han var ju brandsjö. Säg att det brinner i skogen. Kom han dit och så såg jag så här 5 meter. Då kommer brandbilarna och sen kommer halva byn dit. Då. Man står där med en halvbränd kraft fast och en sko på foten för den andra tappar jag. Vad gör du för någonting, Alfons? Röker du fisk? Titta vad mysigt vi har det. Nej. Jo, men kom. Vi har precis haft springtävling här vid en pool. Vid en restaurang. Fram och tillbaka. Och nu ska vi tydligen få melon från restaurangen. Melon, säger Alfons och springer iväg. Hej Ines. Är du fortfarande vaken? Hon är jättearg. Ja, det ser jag inte. Nu plockar jag upp henne. Är du arg, gumman? Nej. Nej, titta. Du är inte arg. Du är hur glad som helst. Madre. Dag 2 på Kreta. Idag har vi faktiskt... Vi har varit ute och badat hela dagen. Vi gick hemifrån typ vid 9-tiden i morse. Och sen har vi varit ute hela dagen. Och ja, vi gick en sväng ner till havet faktiskt och kikade lite.
Sanden såklart, brännhet, men där är ni alltid när man är utomlands. Vattnet gick ganska stora vågor idag, men det var faktiskt varmt och skönt i havet tycker jag. Gud. Och precis som igår så är klockan ganska mycket nu när jag sitter och spelar in där. Klockan är typ, jag vet inte ens koll på hur mycket klockan är. Jag tror att den kanske är typ närmare 12. Igår var klockan ännu mer när jag satt och spelade in där. Gud, vi käkade mat vid en restaurang som var skit mysig idag. Men vi fick vänta på maten i en halv evighet för att de missuppfattade beställningarna. Så min pappa och hans sambo varit utan mat och fick vänta i typ en timme extra efter att alla vi andra hade ätit upp vår mat. Så det var väl ett litet minus med dag 2. Ja, ett annat minus med dag 2 förresten. Jag har smort mig med solkräm, skyddsfaktor 50 idag. Men jag verkar tydligen ha missat några ställen. Vänta ska du få se. Så ser jag ut. Så ja, jag verkar ju tydligen ha missat att smörja på några ställen. Ja, det gör inte så ont i alla fall som tur är. Men hur stark är solen i Grekland om jag använt solskyddsfaktor 5? Det är typ det enda. Vi bokade biljetter idag till någon sån här mesemåltid uppe i bergen typ, om jag fattade rätt. Det blir en överraskning att se imorgon vad det är vi lyckas boka. Men jag tror att det ska bli typ 9 rätters. Så jag lär ju rulla ner för berget tillbaka till hotellet imorgon i alla fall. Och nu ropar Alfons, så nu ska jag gå dit och kolla vad han vill. Det var dag 2 på Kreta i alla fall.